Om vi pratar bara att, hur de har byggt bakifrån Brighton, så har de gjort så här. Och i början så jagade ju alla lagen de som fan här uppe. Och körde hejvilt. Så när de spelade hit så pressade de. Och spelade de dit och så kom han och spelade dit. Och då kom det här mittfältet och snack. Och vad Brighton egentligen gjorde var att de spelade ur där till den mötande. Och då hade han någon i ryggen. Men den spelaren som mötte dem när de bröt linjen spelade alltid tillbaka till den spelaren vars markeringen hade lämnat lite. Som han gick i press emot för att stöta. De liksom lockade in de här två. Och så stack han emot här för att sätta press. Då blev han egentligen ensam med en zon här. Den spelaren var liksom, visste de att sätta tillbaka till. Och att skickligheten att då för den här killen, för vad andra den killen började fokusera på var ju att han, när de här skulle röra sig, var spelbara på de här bollarna. Och så hade de alltid någon tätt i ryggen. De var skickliga på att se vilken spelare som pressen lämnade ifrån. De valde ju också precis att fördera på det. Nästan medvetet att sätta sig själva i passningsskuggen. För att när man lockar bort folk. Precis, när man kliver upp i pressen så skärmar vi med den spelaren. Men då tänkte jag, det blir tredje gubbe sen. Och det här var ju första gången när man gjorde det här. När man var Sassuolo i Juventus. Första gången jag fattade liksom vidden av vad man kan göra. Bara spelet bakifrån. Jag blir nästan så att det blir liksom en helt ny dimension för mig att kolla på fotboll. För jag har aldrig sett det förut. Liksom. Och det har vi pratat om, liksom, hur de studerade det här. Och det, ekvationen är ganska enkel. Eftersom de är en med målvakten, är man alltid en man mer. Man är en man mer. Bollen är ju 11 stycken. Såvida inte målvakten kommer på spelmarkering. Så man är en man mer. Så att, och det här tänkte ju inte lag på början. De var ju bara vana att pressa. Kan man vinna bollen uppe? Men det slutade ju alltid med att Brighton tog sig ur de här situationerna. Tillräckligt ofta med 4-3 lägen. Eller 3-2. Eller 5-4. Och var så skickliga det här. Och så hade de en målvakt dessutom. Så, som när de liksom, om de då försökte stänga tidigare. Om den här backen bestämde för att försöka stänga också. Ja, då pingade han dit istället. Så de löste det här. Och följden på det här blev ju att lag slutade pressa Brighton. Och det var det vi började prata om då. Att United gjorde till exempel. Liksom, de började pressa med Martial här. Och då hade ju, jag tror det var Webster och det var Dunk som spelade den matchen. Det kan, för Webster spelade väl mestadels för Colville förra året då. Och så har de sina de här 2-4 eller 4-2 man bygger på. Men det gjorde United så att de klev upp. Så de tog de här två sexorna i markering. De stod nästan man mot de här spelarna här uppe. Lämnade Casemiro fri. Och så plockade man upp nian. De spelade lite. Och tian. Här mittbackarna. Och så stod Wan-Bissaka mot Mitoma. Och så spelade väl Shaw då mot March. För då vad man gjorde var att man ville absolut inte involvera liksom målvakten upp i det här spelet. För att det är jobbigt nog att jaga en mot tre. Newcastle gjorde det, men ni såg att Isak fick jobba mot alla de här tre. Liksom. Men Martial hade sjukt otacksam roll i den här matchen. De spelade, han pressade och spelade. Han fick springa mellan de här. Och de här två lämnade aldrig sin spelare. De bara disciplinerat höll sig. Och det funkar. Alltså, sen var Brighton till ett skicka ändå. Men ni minns att det ändå var en match där United var i mars då. När United faktiskt hade några omställningslägen. För när de vann bollen då, och när Rashford stack, var det farligt. Det hänger inte med om. Så att, det här sättet att spela på har ju folk anammat mot Brighton mer och mer. Och du är minus en här i försvarsspelet, men du är plus en här nere. Ja, det är väl det man. Och du undviker att involvera målvakten för att det inte blir minus två. Liksom. Bra. Sen är Brighton så skickade ändå många matcher som höll i bollen här och till slut hittade de en yta. Alltså, men man gjorde ju matchen lite jämnare på det sättet. Och det här har ju folk använt av. Och Newcastle gjorde lite likadant nu i helgen. De försökte pressa lite högre emellanåt, men det slutade ju ändå ofta med att Isak stod mot de här. Och så hade de ju Gilmore, Gross. Och då stod Linton, Tonali. Ibland stod Bruno här med någon av de här andra. Men här var man, i den här ytan var man i princip 3-2. Och så låste man upp så här. Och så hade man låst ytterbackarna på insidan så här. Och det är två saker då som blir viktigt för Brighton här. Och som du återkommer till Ferguson. Det ena är ju att när de spelar förbi här upp till Ferguson. Så är han ju stark nog och skicklig nog tekniskt och taktiskt smart. Att faktiskt behålla bollen här. Mm. Ja, det gör ju för att jag menar även om då Bruno skulle komma upp här. Och det skulle vara 4-4 här. Men om du har spelare här så slår din gubbe. Det är ju liksom därför man inte spelar mamman. Han behöver vinna en gång, så är han fri. De måste vinna varje duell. Mm. Och mot Ferguson får du in en spelare som är snabb, stark, tekniskt duktig, taktiskt duktig och målskytt.
Men vad de gjorde, vilket jag tyckte var jävligt intressant att se, att de höll bollen här och de fick, eftersom de är en mot två här och hela tiden, så de kunde ta det lugnt. Så rörelsen blev ju att Gilmore droppade lite, Gross uppe här, in här. Och det sjuka allt här, det är att framförallt de här två inte fanns såg där. Och det här är en hela första halvlek. För helt plötsligt att Joel Linton ingen var. Så att följden blev att man stod liksom Joel Linton här utan markering. Tonari markering. Bruno här. Kanske bland dem men utan markering. Sen stod de med 5-4 bakom deras linjer. Alltså, och vi såg liksom hela första halvlek. Och spelade igenom här. Och så spelade de då. Då klev han in. Så fick han med sig honom. Spelade honom och så in i fötterna på honom. Några gånger. Och jag bara, vad fan. Joel Linton, dum är du inte. Du har ju spelare att tänka på. Han är inte där. Du måste undra vad han tar i vägen. Men Bruno också. Så det stod två killar utan att spela här. Och det sjuka är att det här, och det här gäller hela planen, att de inte korrigerar alltid. Det är helt sjukt. Det är ju så här målen kom till i en del. Så. Hur mycket ska man ifrågasätta Eddie House? Mycket. Faktiska, ja. Mycket. Alltså, och för jag blev så här, det här är ju liksom... Det här är ju definitivt jag reagerar på när jag spelade. Alltså, de är bättre med på allt. Men det där, fan... Det är väl ganska enkel, smart sak. Då orienterar du hela tiden. Och fan, okej, han smög in bakom här. Vi måste fånga upp honom. Om det har blivit så att Bruno droppar och spelar här nere. Och Joel Linton står här som en fri gubbe. Så man spelar så. Eller om det är Joel Linton som följer ner och Bruno kvar. Men någon av dem måste göra det. Och att ingen av dem reagerar på det. Men att stå mot 4-5. Med opressade spelare. De kunde ju spela in här hela tiden. Och följden blev att de spelade upp här. Och så fick de falla. Och jag tycker ju egentligen att det är kattens lek med råttan. De var ju fullständigt överlägsna Brighton.